Premiären började relativt lugnt när Djurgårdens supportrar kom gåendes mot Olympias båtarsektion med hejaramsor och eldar. Något som både HIF och Conny Westerfors och svärdottern som är djurgårdare uppskattade. Det är häftigt. Ja, så länge det sköts och hålls i ordning va, så tycker jag det är häftigt. Det är mäktigt. Det här med allsvensk premiär, hur känns det när det är dags? Det är ju det man har väntat på om man är fotbollsintresserad, helt klart. Äntligen. Ja. Men bara tre kvart senare så uppstod tumult vid entrén till HIFs ståplatssektion. Både polishästar och hundar var på plats och de attackerades av bland annat smällare. Enligt vittne började bråket som slutade med en lindrigt skadad djurgårdare med att ett antal båtanhängare letat sig fram till HIFs entré. Men trots diverse tumult var HIF-fansen glada att allsvenskan äntligen dragit igång. Så jävla skönt, man har väntat så länge efter det här. Man längtar verkligen efter det, så länge. Vad betyder HIF för er? Det betyder jättemycket, vi bor i Helsingborg, vi följer alltid dem. Det är en del av hjärtat, om man säger så. Exakt, det är samma sak som man säger. Man ska haja på det laget man kommer ifrån. Och matchen då? Jo, den slutade 3-0 efter mål av Mattias Lindström i 50 minuten och dubbla mål av David Ackam i 31 respektive 34 minuten. En drömpremiär för HIF. Premiärmålskytt igen? Ja, det är en vana. Det är jätteskönt med det. Ni har jobbat under en kort försäsong på mycket nytt. Allt verkar sitta. Ja, det satt idag. Det är lätt att ropa hej och vi gör jättebra match. Idag gör vi jättebra match och det satt. Men vi får fortsätta jobba på onsdag. Vi får sitta där också. Det är lätt att vara här uppe och tro man är bäst i världen. Men vi får jobba vidare. Men idag satt det.